81 poäng. Det här innebär att Kaj är vinnaren av Melodifestivalen 2020. Studiossa tanssitaan. Tervetuloa Kai! Kiitos! Kevin, Aksel ja Nämä 3 huumorimiestä Vöyriltä sinkosivat kuuluisuuteen kertarysäyksellä ja nyt heidät tunnetaan aivan kaikkialla. Tänäänkin Kevin, Aksel ja Jaakob juoksevat haastattelusta haastatteluun ja myös me pääsemme tapaamaan heidät. hei, hei. Kiva tavata, trevligt träffas. Hei, hei Kitta heitä ja hei. Hei Kevin. Ihan ensimmäiseksi haluamme tietää kaiken heidän lapsuudestaan ja nuoruudestaan, mikä esimerkiksi oli Akselin ensivaikutelma Kevinistä. Han var väldigt kreativ med smällarna. Och de var väldigt, hans bröder och han också är som väldigt så ingenjörer och hade fixat en massa. Så jag minns ni hade en Thunder King-pistol. Så man kunde lägga i en Thunder King och så skjuta den från handen. Det var badass. Och Kevin, vad var ditt första intryck av Jakob? Det var på lågstadiediskot då. Jag minns liksom att han var nog något av en diskokung redan då. Och den där backflippen var ju minst sagt imponerande. Det var ju nog mest vi som tyckte det. Gick ju inte hem hos damerna. Fanklubben, det var 2 i den. Jakob, vad var ditt första intryck av Axel? Nej, var ju att han var väldigt lillgammal. Alltså att han har växt upp bredvid sina farföräldrar. Så att han pratar redan som väldigt liten pojke som att han var en gammal gubbe. Så att det är liksom, och det har ju, han bara växer i kapp sin riktiga ålder som är 67. Vi har några bilder här. Alltså, du är så allvarlig. Var det så att du tyckte inte att bli fota? Nej, jag vet. Jag hade inte fått mellanmål. Ja, alltså högst troligen. Det är ju den samma alltså. Det fattas en yoghurt. Den är ju ganska nära den här minen som du hade i Malmö när vi gick vidare. Sant. Våningen och liksom. Ja. Se då, jag och Kasper. Jaha. Denna sköldpadda verkar ha varit viktig för dig. Ja, det här var en jättefin vän. Vi fick honom av familjebekanta. Alltså han kom till Finland som en illegal flykting från Makedonien. Så vi hade aldrig något papper på honom. Säkert jätteolaglig. Han bodde i köket hos oss och åt gurka och sallad och gick runt och klättrade ofta på våra fötter. Han parade sig ofta med fötter. Vita sockor. Ja, vita sockor, svettiga sockor va. Oj nej. Ja. Nästa bild. Ja, det är väl dags nu. Tada! Oho. Heartthrob. Thirst trap. Hur var det att vara ung i Vörå? Alltså, det gick ju väldigt bra när man hade de här 2 runt sig. Så där. Det här är kanske från 7:an i högstadiet. Och kan ju inte säga att vi var högstadiets coolaste killar, men vi var användbara. Vi ordnade ju alla diskon till exempel. Att det var liksom, vi hade fullt upp med vår grej. Jag tror en så skulle vi ha försökt blända in mer i gruppmajoriteten, men när vi hittade varandra väldigt tidigt så fick man som vara sig själv och vara weird och göra roliga grejer tillsammans. Och då kunde inte riktigt någon heller reta en, för de visste som inte, vad fan ska vi göra de här? Det blir 3 mot 1. Ja, exakt. Och som att på något sätt var vi hade inte den sociala kompetensen att förstå att skämmas. Vi körde på varandra. Kain tarina alkoi Vöyriltä, Pohjanmaalta. Vöyriläiset ovat rakastaneet Kaita jo pitkään. Ja, jag har nog faktiskt följt dem hela livet sedan jag var liten, så jag är nog ett stort fan. Kyllä me Kain jäsenet tunnetaan kaikki, että kyllä ne on monta kertaa on esiintynyt täällä. Ne on niin aitoja ja sitten ne laulaa murteella. Välillä mä olin
opettajana siellä koulussa, missä he olivat humoristisia, niin kuin kilttejä, vaikka tapahtui paljon. Kaj är världens bästa. Kun tullaan takaisin tänne ja alkoi niin miettiä, että saanut niin tätä tukea niin yleisöstä täältä on ollut niin tärkeää, että ollaan nyt pystynyt tekemään tätä voittavaa niin Melodifestivaalia. Että se on niin teamwork. Vöyri tunnetaan myös rikkaasta kulttuuriperinnöstään ja historiallisista rakennuksista, kuten tästä Suomen vanhimmasta käytössä olevasta puukirkosta. Niin ja täällä enemmistö asukkaista puhuu äidinkielenään ruotsia. Nyt ehkä suomalaiset ymmärsivät, että täällä asutaan Suomessa ja puhumme niin kuin äidinkielenä ruotsia ja että me olemme olemassa. Reilun 6000 asukkaan kunnan suurin ylpeyden aihe on tietenkin Kaj. Lycka till Kaj! Ja nyt kunnantalolle on tullut liutaehdotuksia yhtyeen kunniaksi. No, siinä on patsaita ja katuja ja missä voisi käydä saunassa ja tulee kaikenlaisia. Ei ihme, että päättäjillä on hymy herkässä. Voi sanoa, että Vöyri on nyt Suomen ja maailman kartalla. Jouno heijari Kaivino. Olemme sopineet tapaamisen yhtyeen todennäköisesti innokkaimpien fanien kanssa, jotka Axel, Kevin ja Jakob tuntevat läheisesti. Hej! Hej! Här är ni allihopa. Trevligt att träffas. Min pappa är väldigt lugn och säger inte så mycket. Min mamma är mera utåtagerande och mera ivrig. Men de är väldigt glada över det som har hänt och väldigt stöttande. Så jag tror de är väldigt stolta. Tänker ju alltid på det där när han uppträdde första gången. För att han tyckte ju om att uppträda hela tiden. Han ville ju alltid ha alla huvudroller överallt på dagis och skolan. Och när farmor och farfar hade, Runes mamma och pappa hade guldbröllop. Och han var ju bara 3 år. Och då frågade farmor att kanske Jakob skulle sjunga någonting. Okej, sa han. Steg upp på en stol och så sjöng han. Man ska leva för varandra. Och det var första gången han uppträdde. Ja, och då var han bara 3 år och sjöng bra redan då. Han var väldigt glad och väldigt positiv till livet. Han kunde hoppa omkring och säga åh vad det är roligt att leva idag. Och så var han bra på att sporta och fast han var liten till växten så då var han ändå kvick som bara den. Han älskar ju att klä ut sig. Men den gången när han skulle vara ett troll och så rev han ut alla kassettband ur sådana där vanliga kassetter och så limmade han det på någonting, på någon gammal mössa och så skulle det vara som hår då till det där trollet. 1, 2, 3 saunaa! Nyt Jaakobin vanhemmat saavat paljastaa meille, kuinka kovia saunoja pojat oikeasti ovat. Hårda bastare. Ja, det är nog, vi kommer nog på andra plats. Ja, långt ner. Ja. En sommar var det 17 dagar på raden som de var i bastu på villan. De bastade så hårt till sist så gick bastukaminen sönder. De hade hyrt villan bredvid vår villa. Många somrar har de varit där. Och det här, och ja, så gick det. Vanhemmilla on ollut tärkeä rooli yhtyeen alkuajoista lähtien. Min pappa till exempel har varit med just kring musikvideorna en del och han är väldigt händig och därifrån har jag fått det också att man har kunnat bygga och göra olika grejer och de är väldigt stolta över oss och jag är också väldigt glad och stolt över dem. Att stödet är verkligen otroligt starkt. Sivos makaronilådor. Oj. Den har varit säkert via just det, om det nu var högstadiet och den hade någon kurser säkert just att den kunde välja då. Och då hade den valt säkert någon musik eller någonting och de fick som uppgift att skriva någonting. Men att nu hade de kanske redan då börjat lite av med
kompisar och tjejkompisar speciellt, så gjorde de ju lite sån där personliga hyllningar att de hade födelsedagar och sånt. Och det finns väl nog kanske någon inbandning på. Ja. Pojkarna själva är ju inte rädda för arbete heller, utan de tar ju nog i och de gör vad som helst för att de ska nå dit de har tänkt och få fram det de har tänkt. När man jobbar mycket behöver man mat, och när jag pratade med pojkarna så de nämnde Sivis makaronilåda och sa oj, Kevin sa oj. Jo, det är matglada pojkar. Att de har ju cirkulerat. Ibland var de hos oss och skrev, och ibland var de vid Åmans och ibland vid Norrgårds. Och då ville man ju gärna, de är ju hungriga pojkar, så då lagar man ju mat. Så då åt vi nog ofta makaronilåda. Min pappa, han har alltid en massa anekdoter, så han kommer nog dra några jotton för er, tror jag, om några minnen och sånt som vi har varit med om. Och mamma har nog stenkoll på allt som händer och är väldigt stöttande. Jag vet inte om den gick i 5:an eller 6:an. Typ 11-årsåldern. Ja, de hade varit på en skoldans i Maxmo där Jakob bort. Och då var jag och hämtade Axel därifrån, och då vi får hem och som fadern så vill vi vem man har varit med nu ikväll då, fråga sånt det. Och då sa han att han har varit med Jakob och Kevin, och jag var nästan osäker vem det var. Så var en tyst i stund och så sa han att vi är nog som ett lite mer svetsa gäng kan man säga. Och här har jag sagt det är som ett första kajminne typ. Vad tyckte ni om Para Pastu när de hörde låten första gången? För mig så var det någonting att han gick inte in som folket som är gjort på folket på en gång, men det tog faktiskt lite så innan jag som gick ligga och sov till han och vaknade upp till han. Det var inte första dagen, det kan jag säga, så funkar det för mig åtminstone. Jag funderar nog också att då jag hört han första gången förrän han var klar, så tänkte jag att ska nog det här bli till något? Men jag har nog ändrat mig. Kaisi syntyi kolmikon ollessa lukiossa, eikä Vöyrillä taida olla montaa paikkaa, missä yhtye ei olisi keikkailut. Du kan ta pojki nu, byi nu pojki. 2009 hade vi vår första spelning i det här restaurangen. Ja. Meillä oli semmoinen firmakeikka siinä, että Norvallan pikkujoulut oltiin siellä ja saadin semmoinen kuponki, että saatiin pizzan, joka Akselilla on ainakin vielä siinä lapsuuden kodissa. Onneakin on ollut pelissä, sillä ensimmäinen keikka vuonna 2009 oli sattumakauppaa. Mina kamrater från Byarevyn då, som hade haft det gigget men så blev någon sjuk av en anledning och så fick vi den här chansen. Du hade ju sån scenskräck när vi började på liksom sådär, så att du var kanske mest medtvingad, men gladligen. Exakt, och sen fanns det bara en mikrofon och den var på mig. Så då fick jag börja leverera. Stiga i de stora stövlarna. Ja, exakt. Jag tror att det var Kevins mamma som kom på namnet Kai. Va? Alltså jag tror det. Okej. Det här har jag aldrig hört. Ja, jag tror det. Finns det en historia bakom era kostymer? Alltså det var egentligen när vi gjorde vårt förra album Karrar i arbete, så då började vi med det här med kostym. Och då sprang vi runt på alla loppisar i hela Helsingfors och hittade liksom sådana 70-tals kostymer som alltså manchester, lite sådär orange och brun. Och sen såg de i Mello såg den stilen och tänkte ja men de har alltid så här. Så då blev nu har vi alltid det här. Ja. Men att nu är det just det här att nu har vi ju fyllt 30 och nu är det liksom, jag tror att det är dags att ta på sig kostymen och gå på jobb lite. Så. Firmans män. Det är det som har varit ledstjärnan. Vuosi 2014 oli käänteen tekevä, sillä yhtye sai oman shown Vaasateatteriin. Nousukiito jatkui, kun julkaistiin kappale Yo No E ja Yo Jolo ja No tai jotain sinne päin. Niin ja muuten kaikki albumit on tehty Vaasassa Janne Hyödyn studiossa. Hej! Välkommen. Tack.
Tack, kiva att vi fick komma. Ja, det är jätteroligt att ni är här. Det här är ju jättelänge sedan, säkert åtminstone 15 år sedan, som jag var på en keikka och spelade, alltså med ett band på en non-företagsfest i Malax, Åminne. De var ju ganska unga då. Och då kom de faktiskt och frågade mig om de skulle ha möjlighet att komma till min studio och spela in en skiva. Så på den vägen är det egentligen. På den här senaste skivan, till exempel Karari Arbeit, så då har man ju fått demon som då i huvudsak Kevin har producerat. Han skickar åt mig att här har du, fortsätt på det här. Så att man har liksom ganska mycket ingredienser där och stommen till alla låtar ganska klara. Så där. Men sen jobbar jag ju vidare och gör ändringar och sen i något skede så kommer de hit och sjunger in allting på nytt oftast. Fast det finns också sång på demorna. Tidigare så var det ju att de ställde sig upp här i studion och så sjöng de igenom hela skivan med gitarrkomp och så fick man höra vad som skulle börja jobbas på helt enkelt. Kommer Kevin här i andra versen. Är det som en reflex, en värmeväx som är till och med veterängoretex jag vill se. Sångstämma. Bee Gees Returns. Jag vet inte vem det där är, jag kommer inte ihåg. Här står bara Vissel, det är någon av dem som vissar. Jag tror kanske att det är Axel, om jag kommer ihåg rätt. Stämmor. Den vaska guld i laga flis och kö med lastbilar på is säger Karari Arbeit. Vi var på en lokal restaurang här nära studion här i hamnen i Vasa och åt lunch. Och då kläckte de den här idén att kanske man skulle göra en låt om folk som står och tittar på då annat folk arbetar. Så där kom den idén. Typiskt Kajuttu ju att man kommer på en sån grej plötsligt. Axel, en rolig effekt på. Gitarrsolo. Kevin som spelar faktiskt. Vi är karar i arbeit. Vi är karar i arbeit. Den hugger sten och klyver block. Den slipar slet och lyfter upp. Vi är karar i arbeit. Där slutar låten. Hurdana roller har killarna när ni jobbar här? Jakob till exempel, han har ju mest åsikter om vad som ska göras och testas och provas mer och mer och mer. Kevin är ju kanske den här tystaste av dem, men också han är ju väldigt musikalisk och spelar instrument. Och sen Axel är väl den här som ordnar en massa grejer. Han har ju ordnat alla keikkor och sånt tidigare åt dem. Och så att de har lite olika roller sådär. Och Para Bastu, du har inte producerat låten. Nej. Men de var här och jobbade med låten. De ringde åt mig en dag och sa att de skulle vilja komma till studion och spela in någonting, att de har en ny grej på gång. Och sen kom vi senare fram att det var Melodifestivalen det var faktiskt frågan om. Och då kom de hit och vi spelade in dragspelet till låten här faktiskt med en sån här lokal dragspelare som heter Bo Lund som också har varit med tidigare på låtar. Vi spelade in den dragspelet och så satt vi lite sång på låten då, lite sångstämmor och sånt här i den här studion. Och de var nöjda? De var nöjda, ja. Det funkar bra, som vanligt. Mutta miten bändi Pohjanmaalta päätyi Ruotsin viisuedustajaksi? Kilpailutuottaja Karin Gunnarsson luki Kaistalehdestä ja innostui. Jag kände att killarna alltså verkligen har låtar, de har teman, också hur de ser ut, väldigt visuella, väldigt tydliga som artister. Att det fanns hitpotential.
Ja niin Kaarin lähetti yhtyeelle sähköpostin, jonka sisällön voi tiivistää näin. Haluatteko osallistua Melodifestivaaleniin? Och jag läste igen och så ropade jag till min fru som kom och läste det och vi googlade som vem är det här? Och så bara, jo det här är nog the real deal. och så screenshotade jag det och skickade åt er. Och så var det en sån där what the fuck smiley tror jag. Ja, det var också liksom sådär att wow, det är så här det går till. Och liksom att man, nu har vi den här möjligheten. Att det var ganska läskigt att om vi ska göra det här, vad ska vi i så fall skriva om? Ganska snabbt börjar man tänka på det. Så ganska fort var vi inne på det här bastutemat. Så. Stora stjärnor har rider, men vad har ni för önskemål? 2 gånger om dagen ska det vara varm mat. Ja, men om vi måste äta ordentligt, annars är ingenting roligt. Så det är ju egentligen det viktigaste, att vi får ordentlig mat före spelning. Helst så vi har haft kaffe och bulle. Ja. Så det är Supersuosio on nyt tosi asia ja näkyy melkein kaikkialla, minne kai meneekin. Förra veckan var jag här nere i kabelfabriken i Helsingfors och då var det mycket selfies med små bebisar. Det var mammor och bebisar. Så liksom, ja. Jag var ute och gå med hunden igår och stod och pratade i 20 minuter med en annan hund och liksom sådär. Och vi talade om allt möjligt och så kom vi in på skidningen och talade lite om det och så sa jag att ja, till Vörå är det ju fina skidspår och så sa han att ja, men att där finns den där gruppen som kommer därifrån. Och så bara, ja, jag är med där. Våra inboxar har ju nog som svämmar över, speciellt som på Some och sådär. Där hinner man ju inte följa med allting. Att det är så mycket som folk reagerar och skickar åt oss och vill ha videohälsningar och de vill ha oss på spelningar och alltså allting mellan himmel och jord. Och det här som, det finns inte tillräckligt med tid på dygnet för att hinna igenom de här inkorgarna. Jag är ganska dålig på sociala medier själv och jag är liksom, så jag har fått väldigt sparsamt. Jag tror säkert att jag har fått minst DMs och liksom sådana grejer. För att jag är så inaktiv. Det händer inte för mig bara. Ja, men det är nog mest i Kajs som dyker upp och Kevin har ju slarvat bort inloggningen. Ja, det är för länge sedan. Så att han slipper ju allt det här. Ja. Det är sant. Ja, det är sant. Kevin skulle en gång göra ett TikTok-konto och det slutade med att han gjorde ett andra Facebook-konto. Så kan det gå. Alltså det har blivit ett fenomen på sociala medier runt om i världen. Vad är den mest exotiska video ni har sett? Kanske den här Uganda-videon? Ja, det var 3 killar som dansade till Bara bastu i Uganda. Det var helt galet. Grymma moves också. Ja, riktigt nice. Vi hörde från Brasilien att Bara bastu skulle vara den nya Macarena. Hur säger ni om det? Ja, gärna. Make it happen, Brasilien. Det vill man ju göra. Las Ketchup, liksom. Det är den här. Kai elää juuri nyt tiiviin aikataulun mukaan, niin tiiviin, että armeijan opeista on ollut hyötyä. Ja, det går bra. Vi har bra hjälp. Vi har människor med oss som styr tidtabeller och ser till så att vi har pauser emellan och sådär. Och så äter vi och sover. Och det har varit väldigt roligt hittills. Det är ju just det där, när det här mottagandet har varit så positivt också. Alla människor runt omkring är så glada så löper det på fint. Vi har ju varit i militären förstås, så det är ju som, man har ju lärt sig viktiga saker. Att ät när du kan, alltid när du kan, sov när du kan. Och det är som exakt samma sak i Eurovision. Det försöker jag varje dag hålla fast vid också, att det var väldigt bra också innan vi vann Melodifestivalen och innan vi fick den här populariteten så älskar jag verkligen mitt jobb. Och liksom den här grunden är att vi har jobbat tillsammans så länge och trivts i det, så är ju det viktigaste. Att den här populariteten så är nog bara som ett stort plus. Det är som kanske en rädsla, den här att man vill också som i allt det här kaotiska och stora som händer så vill man också ha det här lugnet och den här vardagen och livet så som man ändå alltid på något sätt har strävat efter att ha det. Och att bibehålla den balansen är kanske den stora
min stora rädsla i alla fall, att hur ska man väga de här två sakerna mot varandra. Kääriä tietää, mistä Kai puhuu. Olen mä seurannut poikien meininkiä, hienoja ukkeleita ja mahtavia persoonia ja toivoo, että kaikki menee heillä hyvin. Ja totta kai siinä tulee, muistan kun toi tapahtui ja tälleen, niin heti tuli semmoinen ehkä pieni huoli ja mä ehkä samaistun kaikkiin faneihin ja muihin, jotka oli musta huolissaan. Sitä on vaikea kellekään selittää, jos sitä ei ole kokenut, millainen hullun mylly se on. Että sitä on aina helppo huudella netistä tai muualta, että eikö tuo kestä tai tällä lailla. Mutta saa mennä koittamaan ja katsoa, että millaista se on, niin mä voin sanoa, että se on hullun mylly. Vastikään törmäsimme Keviniin hiihtämässä, mutta miten muut rentoutuvat pyörityksen keskellä? Att bara det här att vara hemma i sitt eget hem och gå där och fixa på lite och släppa ut och in katten och man träffar någon kompis på en kaffe. Och jag kollar på TV med min sambo och har en hund, en liten dvärgpudel så vi är i hundparken med ganska ofta så där är det lugnt och skönt. Mitä Kaista sitten googletetaan? Hakulistojen kärjessä ovat Akselin, Kevinin ja Jakobin puolisot. Hur har de handlat den plötsliga populariteten? Det har nog gått bra tycker jag. Hon är väldigt glad för min och för vår skull. Många som skickar åt henne och som säger att kan du säga att han ska svara på sina mejl. Så det är så. Alltså nog är en viss chock i det också, som att det plötsligt finns ett så här stort intresse är nog förvånande. Men nog tycker vi man bor i Vasa ändå, nog får man vara ganska i fred där också, så att jag tycker nog har gått bra. Vad tror ni? Och hur kommer det att gå i Basel? Vi går ju för vinst. Ja, så är det. Vi försöker ju ge liksom allt och det har varit så otroligt att vi redan slapp från deltävlingen i Malmö, sedan att vi vann finalen i Melodifestivalen, så att det känns som att allt är möjligt. Jag tror att vi sticker ut ganska mycket ur startfältet också, så att det ska bli kul. Kommer ni att charma hela världen? Det är planen. Vi börjar med Vörå, sen tar vi världen. Det här med nya Macarena låter ju ändå liksom lovande på det sättet också. Alltså det finns ju en chans. Ja. Alltså vi har en överraskning för er. Öppna inte ännu. Alltså, det här är frågor från våra läsare och tittare. Ja. Och ni kan plocka upp frågor, men det ska ni göra i bast. Okej. Ja. Hyvä. Kumpi on parempi maa, Suomi vai Ruotsi? Easy. Suomi. Oliko vaikea oppia koreografiaa? Jep, oli tosi vaikea. Siis kun mä oon nähnyt, että kaikki teetään TikTokissa, se on, miten se on mennyt niin nopeasti heille. Joo. Se kesti viikkoja ja kuukausia meille. Mutta nyt siellä se on. Mitä aioitte tehdä perkeleelle? Toivottavasti ei mitään, koska me odotamme vaan, että EBU sanoo, jos me voimme käyttää vai ei. Ja sitten vaihdamme ja sitten sanoo perkele suoraan lähetyksessä. Bad boys. Bad boys. What you gonna do? Missä olitte, kun Lordi voitti viisut? Mä olin bussissa ja siinä oli niin ihan hiljaa, kun seurattiin just sitä radiosta, kun ne pisteet tuli. Ja sitten kun se niin lopputulis se oli niin huikea. Nice. Historiallinen hetki radiossa. Se on ihanaa. Ja. Jag har liksom ett märke ännu här i huvudet från när Lordi vann. Jag blev så glad så jag hoppade upp i trappan som vi har ovanför soffan. Så att jag har liksom ett märke ännu. Kan man känna? Japp. Där är det. Är det det? Jajamän. Joo. Lordi. Märket. Lordi-märket. Märktofani. Riittelettekö koskaan? Kuka on sovittelija? Om vi bråkar och vem är medlaren? Vi är ju alla konflikträdda medlare. Så är det. Så det är ju ett bra sätt att hållas sams. Så är det. Och om man liksom ska jobba tillsammans så här länge och speciellt om man ska skriva
humor och musik tillsammans så är det väldigt bra sätt att lära sig att bråka. För det är ett enda långt bråk. Men det är ju jävla sakligt ofta alltså. Det är ganska sällan det blir som något paha. Att det är väldigt... På detaljnivå skulle jag till och med påstå. Och man måste vara ganska lyhörd också för att men om det är någonting större så måste man som verkligen ta in allas åsikter. Ja, vi menar kysymys. Är det? Joo. Miksi teidän kappale kertoo saunomisesta? Vi ville göra någonting finskt i den svenska Melodifestivalen. Och ta in lite Eurovision i Melodifestivalen. Och då tänkte vi att liksom bastu är ju perfekt. För att det är underbart och är också väldigt viktigt med bastu. Och hälsosamt. Så att det var liksom ett perfekt tema. Kiitos tästä.